men nu ska jag ha någonting annat. För igår så avslutades rättegången mot den så kallade kulturprofilen Jean-Claude Arnault som misstänks ha utsatt en kvinna för 2 våldtäkter. Mm. Och anklagelserna mot honom kom upp i samband med MeToo-uppropen 2017 som fick stor uppmärksamhet i media. Vi ska sammanfatta vad som hänt under rättegången med hjälp av Johanna Björkman, brottsmålsadvokat som ni brukar se här i Nyhetsmorgon och Nyheterna. God morgon. God morgon. Ja du, det var ju igår efter slutpläderingen som Jean-Claude Arnault häktades i ett sent skede får man väl säga. Vad innebär detta? Hur vanligt är det? Ja, det är ju vanligt att frågan kommer upp. Men det vanligaste är ju faktiskt att man har suttit frihetsberövad kanske under förundersökningen och sen inför huvudförhandlingen. Och därför blir det naturligt att man måste ta ställning eller att domstolen måste ta ställning till om den här personen ska kvarbli i häkte helt enkelt. Mm. Så det ovanliga med det här var att vi kanske under den här resans gång glömde bort att det faktiskt var en person som inte är svensk medborgare utan har ett franskt medborgarskap och som kanske också har vistats och det är naturligt för honom att vistas i ett annat land. Och som åklagaren uttryckte det så väl, hon sa att nu är det skarpt läge och det var ju så. Förhandlingen var klar, alla kort var lagda på bordet och helt plötsligt så kan det ju faktiskt vara så att den här enskilde tilltalade personen inser att nu är det ett långvarigt fängelsestraff jag riskerar och då finns det en risk att man flyr. Du är ju åklagare, gammal åklagare själv då. Hade du resonerat likadant ungefär? Ja, man ska veta det att en åklagare gör en bedömning utifrån det som har kommit fram också vid huvudförhandlingen. Och det är klart att när man känner att man har ett bra case och man känner att det här gick mycket bra, vittnena är hörda, de är lika trovärdiga som vi hade tänkt oss eller förväntat oss, då resonerar man på det här sättet. Men det är domstolen som ska bedöma och lyssnar man på skälen så stannar de redan vid att det här är så pass allvarligt brott att det egentligen skulle varit obligatorisk häktning innan. Mm. Så att de gick inte in på frågan, men det är klart att man resonerar så. Det finns flyktfara och den var väsentlig i det här fallet. Mm. Och att han häktas så här, då tyder det på att han kommer att fällas? Ja, det skulle jag göra. För när nu domstolen tar ställning till den här frågan så har de också gått igenom bevisningen. Mm. Och när de säger att det är sannolika skäl för misstanke som är den regeln man har när det gäller just frihetsberövanden så är de ju ganska trygga i detta, särskilt vad gäller en åtalspunkt. Sen kommer de naturligtvis, och de har kanske till och med avslutat överläggningen redan, gå igenom varje bevis och se, är det ställt bortom allt rimligt tvivel i alla de delar som åklagarna påstått. Och där kan det ju vara så att vi, och det får vi reda på måndag när domen kommer, om det är så att hela åtalspunkten eller vissa delar kanske bara anses styrkta. Så det är lite grann nu en värdering vad det är som är visat. Men att han men det döms finns inte, tyder på. Vad jag förstår, så mycket teknisk bevisning. Om ens något, och det är inte så konstigt som det är så länge sedan. Nej, och det tycker jag är en väldigt viktig signal att skicka ut. Att så här ser de allra flesta våldtäktsmål ut som vi har att göra med. Och det ska vi komma ihåg att det var väldigt mycket journalister och mycket stök utanför rättegångssalen. Men där inne så gick det till på precis samma sätt som det brukar göra. Och det är inte ovanligt då att man har ord mot ord. Det har varit 2 personer på platsen som har olika uppfattning om vad som har hänt. I det här fallet då så finns det också vittnen som målsägaren har pratat med efteråt. Och om journalanteckningen. Ja, det viktigaste skulle jag säga, och det får vi se på måndag om även domstolen håller med mig, det är ju den här journalanteckningen. För det är faktiskt en omständighet som inte målsägaren rår över. Hon kan inte påverka vad en läkare eller en psykoterapeut gör inom ramen för sin yrkesutövning. Så det där är en väldigt viktig omständighet i och med att den låg ganska det nära kan vara gärningen. Nyckelbevis då? Ja, jag tror det. Sen får vi se hur domstolen resonerar. Men där har vi ett väldigt annorlunda omständighet i alla fall som styrker upp det målsägaren säger. Snart får vi ju veta att dom faller, men vi säger att det blir en fällande dom. Vad tror du att det kommer att skicka för signaler och få för betydelse i framtiden? Ja, jag tycker den viktigaste signalen är att vi nu ser, och vi har ett antal exempel på det ganska nyligen, där vi har gamla brott. Det här är ju lite grann ett arvet efter MeToo-rörelsen. Men det här caset visar ju att man ska anmäla, man ska inte dra sig för att göra det även om det har hunnit gå en viss tid. Målsägaren i det här målet har ju uppenbarligen kunnat förklara varför hon dröjde med att anmäla. Men hon anmälde till syvende och sist, och det är det viktigaste. Låt polisen utreda, se om det räcker till åtal. Men anmälningsbenägenheten måste upp. Mm. Vi ska säga det, ja. Mm. Att Jean-Claude Arnault har ju nekat till anklagelserna. Absolut. Har ju, som du säger, det är ord mot ord som står i denna. Om en vecka faller domen. Johanna, tack snälla för att du kom hit. Tack så mycket.